tunneln. Titta, jag har tagit mig till segerpodiet. Ja. Passande för att göra en segerintervju med en av kuppgeneralerna här, Robert Wennberg. Jag sätter mig nästan bredvid dig, ja, så kan vi ta en selfie på så kan precis vi snacka. Du, Robert, ja, hur är det? Nu känns det bra. Gör det, ja, det? Ja, känns det riktigt, ja, bra. Ja. Och vad är det som känns mest bra så här efter? För nu är ju lagen, om, nu har vi inte visat det, men det är ju liksom på väg att tunna ut här på parkeringen. Och femmannaplanen är tomma och det plockas ihop och sådär. Precis, nu är det bara finalerna kvar som spelas just nu, va? Ja, vi kan nästan höra. Ja, ja. Ja, nej, men då har vi ju gått i mål med det här. Det känns ju riktigt bra, måste jag säga. Ja. Att all planering bara faller på plats, liksom. Det här stora pusslet när alla kommer med sin bit och lägger ner den bara. Och så har vi en kupp. Det är fascinerande, ja, att det funkar så bra. Och vädret. Vädret, ja, ja. Det kan man inte göra någonting åt, men det är klart att man kan vara glada. Vi har vädrets makter med oss verkligen, ja, i år. Nu sitter vi här och nästan väntar, tänker tillbaka på vinden som något skönt. Precis. När myggen liksom, precis, knottar sig runt oss. Ja, vi tittar på, ja, resultatet av... Ja, där ligger ett träd nedfallet, ja, ja, precis där borta. Och sådär, så ett bakom, men det glömmer vi nu. Ja, ja. Du, några slutord sådär till alla som har varit på kuppen. Ja, jag skulle säga ett jättestort tack till alla som har kommit och spelat och alla som har hjälpt till att göra den här kuppen till vad den är. En fantastisk kupp. Alla föräldrar som hjälps åt och gör det här fantastiska arbetet. Ja. Jag tycker det är verkligen en bra insats. Tack allihopa. Det får bli fina slutord, ja, från 2014 års, ja, Pils på kupp. Precis. Tusen tack och välkomna, tack, åter. Ja. Nästa år syns vi igen. Ja, det gör vi. Ja. Och då får du en applåd också.